välkomna tillbaka till den här veckan i EU, en vecka som naturligtvis domineras av toppmötet. Som ni vet så behandlar framförallt situationen i eurozonen. Vi hade ju ett antal möten under helgen, två toppmöten under söndagen. Ett antal frågor är kvar på bordet. Mycket har i och för sig gått framåt, inte minst vad gäller bankstöd och så vidare. Men stats- och regeringscheferna återsamlas på onsdag i Bryssel. Mycket av de här förhandlingarna bygger på den färdplan som kommissionen la fram för några veckor sedan. Och vad finns i den färdplanen? Det bygger egentligen på fem pelare. Först och främst naturligtvis då stöd till Grekland under vissa förutsättningar. Det andra naturligtvis är stöd till bankerna, även om det naturligtvis framförallt är så att de ska ut på den privata marknaden för att nå kapitaltäckningskraven. Det tredje är naturligtvis då ett starkare stödinstrument i form av EFSF, flexibelt men också starkare, det vill säga större resurser i EFSF. Också viktigt att se till att vi inte bara talar statsskuldsanering och budgetsanering utan att vi också talar om tillväxt. Och där är vilja från kommissionens sida att skjuta fram ett antal förslag, inte minst på inre marknadsområdet, tjänstesektorn och så vidare, som agerar som tillväxtbefrämjande. Behovet av att kunna fatta beslut snabbt om ett antal förslag som redan ligger på bordet och som kan fördjupa och stärka den inre marknaden och hjälpa till, ge en skjuts till tillväxten. Och så den femte aspekten, den ekonomiska samordningen eller samordningen av den ekonomiska politiken, där vi redan nu har sexpacken men där det kan krävas fler steg. Det här är kommissionens färdplan som vi la fram för några veckor sedan, och mycket av förhandlingarna har handlat om den här stommen, de här fem benen i det här, och naturligtvis då förhoppningsvis når vi ett resultat imorgon. Andra saker kanske nämna är att kommissionen som då i den här veckan träffas idag på tisdag också lägger ett förslag om socialt entreprenörskap och etiskt entreprenörskap. Det kommer alltså idag på tisdag. Och så har naturligtvis då parlamentet sin samling, sin sammanträde i Strasbourg under hela den här veckan.